För oss i Sparbanken Nord så är ju ledarskapsfrågor väldigt viktiga, och det handlar om vårt uppdrag, nämligen att vi vill utveckla de samhällen där vi är verksamma, och för att kunna göra det på ett bra sätt så vill vi stötta organisationer och företag i ledarskapsfrågor. I och med digitaliseringen bland annat så står vi ju inför en mängd olika förändringar, och det gäller ju dels om man sitter ut mot kund, men också om man sitter i en ledningsposition då. Och vi ska alltid gå i bräschen för förändring. En utmaning som jag tycker är väldigt tydlig och som jag sett kanske de sista 10-15 åren, det är att så få ungdomar är beredda att ta ett chefsjobb. För de ser vad det innebär att få jobba väldigt hårt, personalansvar kan vara jobbigt ibland, och då ryggar man för det. Jag vet inte om du känner igen det, Anna? Lite grann. Jag tänker kanske att det har med att ungdomar, dels är de värderingsstyrda, men jag tänker att de kanske mer skulle kalla sig som en coach. Att ledare kan vara någonting som de lägger in andra värderingar i det ordet. Thank you.